oj, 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 oj. Stället tar spruta. Oh shit, vad skakar. Vad händer? Han spydde. Kan du ge godiset? Så jag gör det. Men... Hej Zelda. Vet du vad? Vet du vad vi ska göra nu? Ja, så mycket av oss. Jag måste inte vakna på. Vet du vad vi ska göra nu, Zelda? Vi ska ta en spruta. Och så vet du vad? Du ska få träffa en kompis för första gången. Ska vi sticka då? Yes, Zelda ska ta en spruta då. Och, men jag tänkte vi kör igång ett avsnittet. Let's go! Välkommen till ett nytt video. Hej Leo och Zelda. Hallå Zelda. Är du så glad att se alla följare? Hallå. Jag vill så gärna krama på dig. Jag tänkte börja med att säga det. Är ni inte redan en del av familjen Kombe, ta och bli med på kanalen och släng tummen för den här videon. Vad säger du? Hur många likes vill ni ha Zelda idag? Hur många likes vill ni? Ja, okej. Okay. Hur många likes vill ni? 3 miljoner. Ja, men. 1000. 1000? Ja, okej, du ställer höga krav. Okej, 1000 likes. Kan vi nå det? Överbevisa det med 3000. Okay. Men idag, eller i denna video rättare sagt, så ska Zelda ta en spruta om en halvtimme faktiskt. Så att jag tänkte tanken att ni ska följa med till, vad heter det? Till... Sitt. Vad heter det? Sådana här... Veterinär. Ni ska följa med till veterinären. Jag får se hur mycket jag får filma där. Jag hoppas jag får filma allt. Oj, hej Zelda. Har du ditt gosur med dig? Och så ska hon få ta sprutan där. Och sen i den videon också ska hon få träffa vår grannes hund för första gången. Och hon har inte sist hon träffade andra hundar. Det var ju när hon var valp. Innan vi hämtade henne. Så får vi se hur det går. Det blir ett nytt, häftigt möte. Ja, vi ska vara en halvtimme nu Zelda. Så att du är high on life. Nykissar. Är du också nykissar? Mm. Gött. Jag är också nykissar. Nu vill hon leka här. Hon har sovit typ 2 timmar. 2 timmar, jag vet inte. Det är bra. Nu är hon utvilad. Nu jävlar i den. Nu jävlar i den. Sluta. Så du ska åka bilen. Zelda, ska du åka bilen? Ska vi göra det? Vill du det? Du är så söt när du har grejer i munnen. Alltså. Jag gav henne en pinne. Hon är alltid söt. Jag gav henne en pinne om dagen. Och hon gick ju loss på den pinnen. Något fruktansvärt. Men det är till sig. Men jag ska ta med lite godis för att ta med oss. Klart, jag gillar inte vara nära. Hon brukar liksom gå på en. Med lite godis. Kan man behövs. Fylla min fylke med lite godis. Jag ska inte släga här sen nu. Jo, jo. Nu har jag gått och luktar en pinna. Så vi går Zelda. Kom. För att du glömmer kopplet. Vet du, hon har prövat en sälj innan men hon är så himla glad med den alltså. Hon lägger sig ner och tappar balansen. Ja, jag tappar balansen. Hon är mycket duktigare på att inte bita snabbt. Ja, hon har blivit mycket bättre. Hon lyssnar. Men nej, vi kan få på den här utan att hon går lösa. Det gör lättare om jag tar bort kameran. Fange! Nu går hon ut och går med sig själv. Nej, jag tar den här och går. Den får för mig. Du ska inte bita den. Kom nu Zelda, kom! Kom Zelda! Hejdå! Hejdå! Hej då! Men Zelda, du kan inte byta sönder kroppen. Nu, vi ska gå nu. Kom! Seriously? Kom då. Duktig tjej. Ja, men, ta hela min hand. Kom då. Kom. Zelda, kom. Kom. Skit i det. Jag gör en trivlig bort med skruv. Kom då Zelda, nu måste vi verkligen gå. Kom då. Ja, kom då. Ja, kom då. Ja, kom då. Ja, kom då lilla Santias. Kom hit. Jag har godis till dig. Ja. Han var så god. Nej, men du, den kommer förfölja dig. Så du har godis då? Ja, hon glömde det. Hallå, hallå, tjena. Kom. Kom, kom då. Kom då. Kom då.
Men var är jag nu någonstans? Jag har aldrig varit här innan. Duktig tjej! Du är duktig tjej! Vet du, gå. Här. Kom. Så. Hoppalala. Hoppalala. Är det larma? Ja. Så. Det är där nere. Jag tar svansen där. Hopp in. Hopp in. Hoppalala, så. Och vi har inte fått Zeldas bur nu. Den får vi nu i veckan. Eller hur, Zelda? Åh, nå. Vi ligger hos dig. Vi har hos dig. Åh, oh, shit, vad skakar. Zelda! Det är okej, vill du ha lite godis? Ja. Nej, du är inte så godis. Zelda! Du, här gumman. Gumman. Ja, duktig tjej. En duktig tjej. Mm. Jag glömde bilnycklarna. Mm. Vi måste ju träna Zelda att vara i bil. Så tanken är att vi ska pröva sen lite mer att sitta i bilen tillsammans utan att ta igång bilen och så här. Det är ju perfekt träning. Och bara få känna av hur det känns att vara i bilen. Där är nycklarna. Är du redo nu, Zelda? Du, får inte skaka tjejen, va? Du, hallå. Det är ingen fara. Kan vi byta plats när vi ska hem? Kan jag köra? Vad hände? Han spydde. Zelda kräkte. Precis innan vi är framme här. Ja. Köpa en ny handduk efter. Typ. Åh, lilla bebisen. Åh, är du inte lite nervös? Hon är inte. Titta vad snäll hon är. Hon är inte så elak liksom. Hon är veterinär. Nej, gud, nej, vi är så snälla här, förstår du. Ja. Eller hur, Zelda? Så här har lite godis här som hon inte har prövat igenom. Vill du prova den här? Eller? Nej. Ja. Sådär, ja. Hej, Zelda. Hej. Då är det 12 veckors vaccin som gäller. Ja, stämmer bra det. Det faktiskt var män som är jättekänsliga. Är det så? Ja. Varför? Men män är lite sämre i virken. Nej, ja, det är väl säkert. Men jag började med nosen, så det är inget liksom farligt alls. Nej. Det här, varför blev det golen? Det var, kändes som en typisk familj. Ja, liksom. Ja. Ja, jag har själv golen så att jag älskar ju golen. Hon behöver bara en droppe av detta. Okay, för i hela så gör det ingenting. Ja, nej, precis. Men kommer utanför så ska man inte bli så här. Ja, nej, precis. Vännen. Duktig tjej. Duktig tjej. Vad duktig du var. Duktig tjej. Det kommer ju allt ut lite också. Ja, men det är klart jag. Ja, det är bara en droppe dessutom. Ja, det är bara en droppe. Nu när jag vaccinerar i nacken så brukar jag ge dem godis samtidigt. Bara för att jag vill inte att de ska bli... Ja, de tycker ändå vi är jobbiga här. Ja, ja, precis. Men... Så om du skulle kunna avleda henne... Med lite godis? Ja. Så säger jag till, du får inte ge det från jag säger till. Så kommer jag här. Nu. Så kan du ge godiset. Så jag ger godiset då? Men hon ska bara tugga på... Ja, så. Så. Nu är det klart. Så, nu kan du titta. Färdigt. Jaha. Vad duktig du är. Ja, du vet, hon var så himla duktig så att... Jävlar. Kommer hon ha lite feber och sånt här emellan eller? Alltså det är väldigt, väldigt, väldigt... Peppa. Väldigt, väldigt sällsynt. Ja. Men man ska alltid ha respekt för... Ja, det är alltid så med vaccin och så här. Nu har hon bara en massa bebiständer. Mm. Valptänder. Men... Exakt. Du ser, de håller på att bryta ut där. Ja, men du var jätteduktig. Den har blod här. Va? Ja, men du vet, det går kärl hela tiden. Jag ska torka den. Det är så med oss också. Det går ju kärl. Vi vet aldrig var vi prickar. Liksom. Vad tjockt blod det är. Det är lite dumt att hon är vit. Ja. Nästan, måste jag säga. Det är dumt att du är vit, va? Ja, det syns ju lättare. Inte dum, men att... Har man en svart hund så hade den ju inte syns. Det vill inte gå någonstans. Det är någon som kan bära mig. Service. Jag är mycket bekvämare. Nu har vi precis kommit hem från veterinären. Och det gick jättebra. Hon var lite orolig och så här. Och nu bajsar hon precis. Duktig tjej. Jag vet inte vad Bella gjorde då. Går det bra? Ja. Vad hände? Vad hände? Hon skäms! Jaha! Du menar hon skiter i det? Hon skiter i det! Exakt! Ja! Du, det är jävla skit! Ja, det är jävla skit!
Vi får göra lite uppdatering här under kvällen hur hon mår. Men det kommer inte bli idag hon träffar en annan hund. Det kommer förmodligen bli imorgon. För vi fick precis höra att vår grannes barn är sjuk, Lucy. Så att, men vi får se. Det kommer ju komma i detta avsnittet. Det är bara det att för mig kanske det blir lite längre. Nu sitter vi i bilen igen. Och det är ju 4 dagar sedan Zelda tog sprutan. Och nu är det faktiskt dags att klippa klorna på Zelda. Så att de har ju någonting som heter på Arkan Zoo, som jag nämnt tidigare, som heter minitassarna. Och när man blir medlem av det så får man första klippningen gratis. Och den ska vi faktiskt åka till Arkan Zoo och hämta utför just nu. Så det ska ni få följa med. Samtidigt behöver vi köpa lite mer saker till Zelda. Lite längre koppel, för nu har hon börjat röra sig lite utanför hemmet. Så att vi sticker till Arkan Zoo så ses vi där. Vi är framme, det gick jättebra, eller hur? Ja. Det känns som det gick bättre nu än vad du gjorde innan. Ja, såklart. Vad har du hört? Vad har du innan? Är det första gången du klipper klorna? Det är första gången du klipper klorna, ja. Det är det. Eller jag har ju klippt klorna på den tidigare. Ja. Men det har varit väldigt svårt och kanske har lite tips och tricks liksom. Yes, det ska vi nog kunna ana. Nej, jag hoppas att man ska vara här inne. Tänk att nu när hon är så liten kan vi sätta upp henne på bordet. Det är lite olika med hur man klipper klorna och hur hunden är. Ja. Man ser ju här att det är ju... Det är lite vita. Precis, det är ju med lite marginal det vita som ska bort. Ja, och sen läser jag något om fettkuddarna. Klipper ni ner till fettkuddarna eller hur? Alltså det beror lite på, med valpar vill man ju ha lite marginal. Ja, okej. Okay. Men annars är det att man klipper ner ända ner till pulpan så att det ligger ett hölje över. Hölje över, ja. Sen när de blir lite större är det lättare att ta dem på golvet. Ja, precis. Men peta fram klorna när vi klipper. Ja. Och sen klippa lite i taget. Vad duktig tjej. Ja, det är jätte. Vad duktig tjej. Zelda. Hejsa tjejen. Sitt fint. Duktig tjej. Oj, oj. Sådär, ja. Vad duktig du var, Zelda. Vad duktig du var. Du ska pass. Saxa. Kan du bli för sörd eller? Det känns det som att denna challenge som vi spelade in förra gången hade gått ännu bättre nu. Tror du det? Vill du ha en ny leksak, Zelda? Så vi går bort och tittar på leksakerna. Kom. Vi köper en sån då. Vi köper en sån till dig. Ja, jag får lika det. Vill du ha en sån? Det vill du ha. Köper vi en sån. Nu sitter det fint. Lite borste och lite sådana som man kan du kan bli torr. Ska jag lite godis. Lite Rocky också. Det är din kompis. Vi måste ge en kompis speciellt, eller hur? Ska vi gå till bilen? Ja, kan du göra. Sätta, kom. Och här har vi då igen minitassarna. Finns både för katter och hundar. Nu är vi då på väg från Arkan Zoo och Zelda. Sitt här sjukt taggad. Varför dig, Zelda? Jo, för att vi är på drive-inen. Och då vet du om att då får man cheeseburgare. Ja, Zeldas första cheeseburgare. Jag smakar cheeseburgare. Första cheeseburgaren. Går det bra då? Åt du nu? Nej. Var inte gott. Nej, det är bra. Hälsoresan. Vi ska se här vad vi har gjort. Jag har köpt en lampa. Sådana här handskar man kan ta på sig för att torka rent. Längre koppel, 5 meters koppel, så vi kan träna tillbakakallning och gå lös utan. Vad heter det? Koppel. Köpt upp ett litet lag med ett godis. Hon gillar detta. Utan borsten har jag redan öppnat. Den gillar hon. Mer så här för tänderna. Det är alltid bra att ha. Lite annan form av godis här. Inte som sagt sådana här pinnar. Den här tänkte vi ha, det är sån här mikrofiber. Den tar de precis utanför, så när hon går in. Vad är det? Det suger upp vatten. Så när hon går in så kan hon torka rent sina skor. Den här, den lyser ju i mörker. Den här, va? Det är den mikrofiber. Fan är det för att det här kommer vi inte använda egentligen just nu, men eventuellt senare. Ett sånt flexikoppel. Det är varför bra. Nej, det är inte så bra när man tränar, så, men jag tyckte det är alltid bra att ha till senare. Så jag tänkte jag köper det nu så har vi det liksom. Såklart så hämtar vi ju hundburen också till bilen. Så vi ska ta och packa upp den. Det måste montera också om vi gör det sen. Ja, då har det gått några dagar sedan Zelda till sprutan. Och nu är det faktiskt dags för henne att träffa sin
granne, sin nya kompis. Hon ska ju träffa en annan hund nu för första gången. Ska vi se hur det går. Och här sitter Elise och Zelda. Ska vi ta på den här? Ska vi ta på halsbandet? Jag tar bara på det. Är pojken där också? Ska vi gå ut? Ska vi ta det här? Vi kan bättre ta det här. Vänta lite, jag kan ju se. Du tar inte loss dem. Vadå? Hur ska du annars öppna? Kolla, hon skakar. Hon visar sig. Lyft över. Lyft över? Får öppna den bara? Nej. Vadå nej? Den ska vara stängd. Men du kan ju lyfta över honom om du vill. Jag kan lyfta honom. Kom här. Akta Rocky. Jag ska öppna. Kom Zelda. Kom. Zelda. Rocky, in. Titta. Bäst resor. Oj, vad jag väntar. Nej, hon är glad. Hon är glad. Men det är så hundar gör för att hon visar att okej, du är chefen. Okej, jag ska inte vara dum. Nej. Det är som Andreas när jag kommer. Ja. Jag lägger honom ner sådär. Okej, du är chefen. Är hon rädd? Man, kolla här nu. Oj. Och du är lite vägen. Hej Zelda. Lägg och gömma sig. Ta det lugnt och gömma. Det är väldigt sur. Nu är vi kaxig sen då. Jag tänkte nu. Ska du ut eller in? Ska du ut? Ska du gå ut? Vill du ut Zelda? Kom då. Kom då. Ska du ut? Rocky. Ring inte ner henne. Nej. Rocky. Rocky, ut. Jag har sagt att du inte får vara inne. Så vill hon gärna ut Zelda liksom samtidigt. Hon viftar svans, hon är hur glad som helst. Men... De tog en lite fettladdad där också. Rocky. Ja, det där var första besöket med grannhunden. Hur tyckte vi det gick? Hon tycker ju om Rocky. Ja. Nej, men hon gör ju det. Alltså, hon tycker han är rolig. Men sen när han väl hoppar på honom tycker hon inte det. Tyckte du inte det var så roligt eller? Jo. Jag tror det handlar om att vänja. Jag tror att först när man träffas ska man kanske liksom ha koppel på dem. Så man kan dra tillbaka dem. Och så här så inte blir att Rocky, jag kan leka med henne. Men det är bra att han liksom inte biter. Ja, men då hade det ju en helt annan sak. Ja, men det gör något. Han inte får träffas så ju. Men saken är ju, Zelda blir ju så stor sen också. Men vi får ge det ett halvår till i alla fall. Eller hur tjejen? Så ska vi ha tapas kväll sen va? Har ni ätit tapas någon gång? Ta och släng kommentaren här. Jag har ätit pinchos. Det är väl den typ av tapas jag har ätit. Ska vi ge in Zelda? Yes, då är tapas kvällen här. Kolla här vad vi har ordnat. Finbesök har vi såklart. Har vi... Sjundal! Med lite ost. Har vi lite blandade gräs. Sen har vi lite korv. Oj, förlåt. Förlåt. För kvällens första smak, ja. Ja, precis. Ser du, vad var det? Sangria? Corona? Pandemin är över så det är fritt fram att dricka corona nu. Ja, precis. Har du lite knäckebröd? Det är fri. Nice. Det är dina knäckebröd. Min kollegas i alla fall. Min kollegas. Ja. Och sen till de absolut minsta, Elise och Lucy, så blir det
spaghetti och köttfärssås. Ja, men här står jag i solskenet och har redigerat färdig videon och inser liksom att ja, vi glömde slutet. Vi glömde säga hej då. Men saken är så här, det här videon är inspelad under en och en halv veckas tid. Eller under en veckas tid, där flera olika händelser under samma vecka liksom. Och då blir det lätt att man, när man skrapar ihop alla de här delarna, så blir det lätt att man glömmer bort. Och det är många som undrar om vi ska sluta med YouTube. Och vi ska inte sluta med YouTube för att vi bara lägger upp en gång om veckan. Saken är så här, vi har varit så mycket med mycket jobb med Zelda nu i början. Så att vi har ju valt att lägga upp en gång i veckan istället för att ta en paus. Det är liksom alternativet. Och vi vill inte ta en paus för att vi tycker det här är skitroligt och vi vill jättegärna ha så mycket minne som möjligt från när Zelda är liten. Och det är därför det har blivit väldigt mycket kring Zelda. Vi kommer komma tillbaka till alla challenges, allting kommer komma tillbaka till normalt. Men just nu under en tid framöver så kommer vi bara släppa på lördagar klockan 9. Just på grund av att vi inte har tid helt enkelt. Och sen har vi vårt normala jobb. Det tar så väldigt lång tid. Så är det. Så ni får i alla fall nöja er med en video i veckan så länge. Det är i alla fall bättre än ingenting alls. Det var bara det jag skulle tillägga. Ja, vi gör så här att vi säger hejdå för den här videon och så ses vi i nästa video. Så har ni inte redan gjort det, ta och bli en del av familjen, kom in och prenumerera, lägg tummen för den här videon, så ses vi i nästa video. Så hejdå!